Ja, lite känslan som jag tror att gästerna har när de kommer på Flamman, det är väl att de kanske sänker axlarna lite och känns som att de känner sig lite som hemma. Vi har tofflor i hallen, så om man vill liksom ta av sig skorna eller kängorna så kan man svissa omkring i tofflorna här. Det känns som vi har fått till att skapa en avslappnad stämning på grund av att vi jobbar ju liksom kring gästerna. Vi har väldigt öppet överallt. De ser allting som vi gör. Och gjort det okomplicerad, tror jag. Jag tror att det är det som också ger känslan. Och att vi är väldigt ärliga med det vi håller på med. Sen så tror jag också att de känner att det är naturligt. Vi har inte hittat på någonting, vi har inget manus. Hos oss här är råvarorna som är storytellingen. Vi hittar inte på liksom en historia om en rätt. Det är liksom, man vet ju vart alla grejerna kommer ifrån och då blir menyn blir en egen story. Ja, jag är ju född i Norge, uppvuxen på en gård där mina morföräldrar, de var självförsörjande kan man säga. Lite dåligt med grönsaker dock då, eftersom att det var växtzon 7. Men annars så hade de allting på gården som de behövde. Och då lagades allt också, det slaktades, de gjorde ostar och allting. Jag har alltid tyckt att det var väldigt roligt att laga mat. Sen jag var liten så visste jag att jag skulle laga mat eller skulle bli kock. Och så blev det. Jag gick kockskola i Norge, drog till Sverige och sen dess har jag varit kvar här. Och hamnade då på Storulvån till att börja med. Och sen har jag bara varit i fjällen på vintrarna och så var jag söderut på somrarna. Och kände att Storlien var ju ett bra ställe att bo på här. Lätt att leva och här trivdes jag väldigt bra. Så då blev jag kvar här. Då hittade jag det här huset. Det var ju då gamla kaffestugan i Storlien. Hade ju också varit diskotek. Det var ju dagis då senast innan jag köpte det. Så jag byggde om det till restaurang och öppnade då i 2003. Så det är 20 år sedan nu. Ja, säsongerna uppe i fjällen är ju väldigt korta och intensiva. Våren, den kommer ju väldigt sent och när den kommer så exploderar det. Och då har vi väldigt mycket att göra med att kunna ta tillvara på den korta gröna säsongen. Sen så kommer ju sommaren och då går det liksom lite mer i takt och sen så kommer hösten. Och då exploderar det igen. Så att vi har väl kanske 3-4 månader per år där vi tar tillvara direkt på råvarorna. Vissa saker måste förädlas direkt och vissa saker kan vi torka eller frysa eller konservera på andra sätt och ta tillvara på senare. Och sen så har vi också hösten då med slakt och jakt och fiske. Och sen så har vi en väldigt lång vinter och vårvinter. Men då är det vi tar tillvara på och använder allt det som vi har skördat året. Sen det här med det vildplockade, det blev jag introducerad i på tidigt 90-tal utav Pelle Holmberg. Själv kunde man liksom kantarell och champinjon efter man hade gått till kockskolan. Och han introducerade mig i det vildplockade skafferiet och det var helt rätt för mig. Och det har bara fortsatt och det tar bara större och större plats. Man liksom tar aldrig slut. Man blir väldigt kreativ av att jobba med saker som både växer liksom naturligt. Som ändrar smak från säsong till säsong. Så
ja, det är väldigt inspirerande att jobba med skafferiet så som vi gör och det här med relationsmat. Vi jobbar så nära våra producenter, vi känner alla som levererar till oss, vi känner bonden, slaktaren, fiskaren, odlaren och så vidare. Och det tillsammans med det vildplockade skafferiet så känner jag att här är vi hemma. Jag blir väldigt kreativ av att inte ha tillgång till allting hela tiden. För att då tror jag att man börjar göra samma saker. Liksom. Vi gör ju mycket med samma liksom, bas. Alltså man har en massa fonder och sånt där. Men de blir ju massa olika när det är liksom, någonting kanske blir en buljong och någonting annat blir en soppa och den tredje kanske blir en sås eller så kanske man kokar in något fast du har samma liksom, grund att jobba med. Och det är ett väldigt roligt sätt att jobba på. Då blir man liksom, du måste ha igång tankeverksamheten och titta på vad du har för de har ju också begränsad hållbarhetstid. Så det är mycket att tänka på men när man väl har kommit in i det så är det ett väldigt roligt sätt att jobba på och jag tror att också det är framtiden. Alltså när vi skapar våra menyer så utgår vi ifrån vad som vi har då skördat under året men vi har ju också det som vi hade kanske sedan året innan eller kanske 3-4 år tillbaks. Men vi hänger ju våra skinkor i 3 år till exempel så då vet vi att ja men de här är liksom, de är ju bäst då. Och sen så, ja, vi skapar ju lite efter också vad vi har tillgången till. För att starta igång en sån här process så tror jag att att du måste jobba med de grejerna som finns där du är. Och det som är närmast. Och det kommer att vara basen i ditt skafferi. Och sen så äddar du det som kommer till efterhand. För jag tror att när gästerna eller kursdeltagarna eller vad det nu är kommer till dig så vill de smaka den här platsen som du befinner dig på. Och det är ju det här med att förmedla smak av en plats. Det är ju det som vi gör i våra menyer. Och så kryddar vi med lite tekniker och smaker från andra kulturer. Alltså lönerna är ju, kan man säga, med människomöten. De har träffa samma människor, de brinner för samma saker och det kan man säga att det gör alla de producenterna som vi handlar ifrån. Det som inte vi gör själva köper vi ju ifrån de här människorna och mötena med dem, man blir helt fylld med inspiration när man har liksom träffat dem eller vi samtalar. Men också gästerna som är återkommande, att vi har så mycket stamgäster som kommer tillbaks till oss. Det är en väldigt stor belöning. Det betyder ju också att vi gör någonting rätt. Så det är lite olika bekräftelser som ger det här belöningscentrat lite extra såklart. Men man måste nog brinna för det här och så sen, jag tänker att alla kan vi göra någonting för en bättre framtid och det här är väl våran grej.